Och då ber vi Fredrik Eriksson igen att läsa upp den sista som har gått till final direkt i då, Göteborg 5 februari. Direkt till Göteborg. Tagit vara på råvaran och använt olika tekniker samt gjort en bra balanserad presentation. Nästa man till Göteborg heter Daniel Müllen. Och sista man då som har chans att komma till sista chansen är då Anders Isaksson. Tack. Så. Och sen är jag.